Då vill jag i sedvanlig ordning börja med att hälsa dig varmt välkommen till den här kanalen och till avsnittet som handlar om is. Alltså jag har varit att göra en liten serie med avsnitt som jag bygger ett bibliotek med, där jag då visar hur man enkelt liksom förbereder olika ingredienser som förekommer i de vanligaste drinkarna, till exempel ingefärs sockerlag, eller för den delen hur du kokar vanlig sockerlag, pressa citronjuice, eller som i det här fallet, hur förbereder du is, eller för den delen en riktigt bra is hemma utan att egentligen behöva investera en enda krona. Jag utgår ifrån att alla har någon form av glasslåda eller matlåda eller vad det nu skulle kunna vara. För det är egentligen det enda verktyget du behöver i det här fallet. Och själv så använder jag en som ser ut ungefär så här. Själva liksom storleken runt om så här, den är inte superviktig. Det är snarare så att du vill ha ganska hög kant så att du kan få ut isbitar som är liksom hyfsat symmetriska i alla fall, som kan gå ner i ett glas och så vidare utan att du behöver gå på med två isbitar. Du vill liksom kunna få ut en stor ordentlig bit för till exempel din old fashion. Och det är ju mycket, mycket enkelt. Du behöver kranvatten och du behöver den här lådan och eventuellt ett lock också som du sätter på. Så ställer du in det här i frysen, du väntar, ja men vänta 24 timmar så är du säker på att du har fått ut ett bra block. Det är klart, fryser du in liksom en jättestor låda, ja det kommer ta längre tid va, men du förstår principen och det är det viktigaste. Så att, ja, det är inte konstigt att du går på med vatten här. Och sen så går den här in i frysen då. Och som sig bör så har jag förberett en box. Och det ser ut så här, kolla. Nu har du liksom ett helt block här. Det här är inte syrefattig is. Du kommer se sen när jag lägger upp den här på en skärbräda att det är liksom luftbubblor, alltså det här vita som kan bli en isbit. Det gör inte så jättemycket just nu. Det viktiga är att den är liksom att det är ordentliga bitar, för det kommer vara kvalitet nog för dina hemmakocktail. Så enkelt är det. Vill du ha helt syrefattig is, vilket jag förespråkar, jag tycker det är superhärligt. Jag gillar att få till den där extra skärpan på mina drinkar. Då finns det att beställa. Det är superpraktiskt det också, men det kan vi ta i en annan video. För nu är det viktigare att du förstår hur du så att säga bearbetar isen när du har ditt färdiga block. När du har fryst in ett block så här så kan det vara lite mäckigt att få ut den härifrån. Kolla. Den sitter mer eller mindre fast, så då kan du bara ta liksom, kör lite ljummet vatten på kranen och så går du över runt om så här, för då släpper den precis i ytskiktet. Vilket också kan vara lite fördelaktigt, för att nu börjar isen då anpassa sig lätt efter rumstemperaturen. Så att den liksom börjar smälta lite på ytan, den så kallas tempereras lite grann, vilket gör att den blir väldigt mycket mer lättarbetad alltså. Den spricker inte lika lätt när du till exempel stoppar ner den i en shaker. Om den är då direkt från frysen och kommer ner i rumstempererad vätska, då är risken att den bara krackelerar och så får du en onödigt stor utvattning i drinken. Så det finns en fördel i att temperera den lite grann. Och nästa verktyg som du behöver för att kunna liksom klara av att forma den här biten, om du inte vill att den ska smälta ner till en bit, vilket inte rekommenderas på något sätt. Du vill använda en brödkniv istället. Och det har vi här. Notera nu att jag har valt att gå bort från min barstation som annars är här. Så tar jag mig till den här bänken som är bakom istället. För att när du vill liksom, när du ska jobba med att till exempel koka sockerlag, pressa juice, hacka is, då vill du inte på något sätt att det ska störa din liksom din yta som annars är till för gäster att kanske hänga vid. Så det är bättre att du stökar runt lite grann i bakkant. Så av den anledningen. Och sen så är det inte konstigare än att du först och främst tvättar dina händer och ser till att liksom hygienen är i form. Och sen kan du använda dina händer på isbiten. Det är liksom inte konstigare än något annat livsmedel, mig veterligen. Så att jag jobbar så, och du behöver nästan ha händerna så här för att lätt kunna liksom hantera isbiten. Det blir ganska kallt dock. Men var lite försiktig bara, så blir det här alldeles utmärkt. Och det första vi gör, ska jag tillägga, är att vi försöker såga liksom isär den här på mitten. Och ganska snart, om det här hade varit en syrefattig bit, alltså en helt klar, då hade vi kunnat få superraka snitt. Men eftersom att det är luftbubblor i mitten här så kan det spricka lite snett och sånt. Vilket ju inte gör någonting, för du kan liksom hacka till bitarna sen precis som du vill ha dem. Hyfsat rakt snitt ändå tycker jag. Och nu kollar isbiten här, det är vita, det är syre som har tagits in. Men det är inget man behöver vara rädd för liksom, det är...
Det är fortfarande super, super kvalitativ is vi har att jobba med här. Som du enkelt gör hemma. Sen när du märker, du kan inte liksom såga igenom hela isbiten. Så kan du börja hacka lite så här. Får vi ut en bit här. Jag tänker att den biten väljer vi istället att då fokusera på. Låt säga att vi skulle vilja ha is att skaka med. Då tycker jag att man med fördel klyver även den här biten i mitten. Så här. Nu har vi två ganska så här, ja, lika stora bitar. Vi tar våran shaker. På där. Jag har ingen vätska i här, men jag tänkte visa vad som händer med isen i shaken. Och varför du vill ha två bitar. För du vill att den ska liksom gå runt och slås sönder i shaken. Så att du får någon form av urvattning. För har du bara en ganska symmetrisk bit så kan det ta lång tid. Och det blir ganska tungt, misstänker jag för dig. Så här ser det ut. Bitarna rullas i shaken och rundas av. Hörnen går ner och blir nästan krossis. Och det här, kolla här. Du kan bara tänka dig hur snabbt det smälter i en shaker med vätska. Så var försiktig med urvattningen. Men kom också ihåg att en drink behöver vattnas ur. Det är inga konstigheter. Så, hur som helst. Vi har ju fler bitar att jobba med här. Till exempel den här rackan. Och den tänker jag. Att vi ska få ner i ett rocksglas. Ett dubbelt rocksglas, det här är ganska stort, men det här är ett superglas att använda till exempel till en old fashion. Men som ni ser här, det här blir ju inte bra liksom. Och jag rekommenderar heller inte att man bearbetar den här isen med brödkniven. Man kan göra det, men det blir liksom lite... Ja, men det funkar absolut. Men jag kan tycka om att gå på med lite finlir här. Så jag tar den fina kniven, alltså den lilla kniven, så att jag kan liksom jobba lite mer. Jag täljer biten så här. Och nu blir det ju superenkelt att liksom, så att säga, fixera den här i glaset. För nu kan du välja vart du vill polera den. Ja, men då ser vi liksom, okej, den går inte ner där. Det är fortfarande för skarpa hörn. Och nu börjar vi närma oss någonstans. Och jag ser redan nu att den här isbiten är lite för stor generellt för glaset. Så att jag tänker att jag ska försöka slå bort så mycket som möjligt från botten. Ta dig till en vask. Och bli lite mer aggressiv här. Och en till grej. Om man som jag och jag vet flera av er som tittar. Har investerat i lite barutrustning. Så kanske man har köpt en ishacka. Jag kör en treudd. Därför att det är väldigt mycket lättare att hacka is med den här. Jag tycker att det är liksom, du får tre punkter som bearbetar isbiten. Var försiktig här. Håll inte ishackan så här. För slinter du så kör du den genom handen. Ta tag långt ner så att du har liksom bara ett par centimeter av uddarna. Så går du på här. Den fullständigt kör ju över isbiten alltså på det sättet att du får den till valfri form på ganska kort tid. Och nu, kolla här. Nu har vi en perfekt isbit för det här glaset. Som vi har gjort bara med hjälp av vatten, en glasslåda och lite bearbetning. Och den är redo att så att säga röras om i drinken. Precis så här enkelt är det att lyckas med riktigt kvalitativ is hemma i sitt egna kök. Vill man inte ha den här typen av isbitar, man vill kanske ha vanliga mindre isbitar, då rekommenderar jag att man tar sig till sin lokala matbutik och köper en påse med is. Om inte annat så kan man gå på de här också. Du kanske sitter inne på en sån här helt enkelt. Och då tycker jag verkligen använd den. Det finns en funktion för de här isbitarna också. Där man ska komma ihåg att de smälter lite snabbare. Vilket ju då kräver lite mer uppmärksamhet. Till exempel när man skakar eller när man häller liksom vätska i glasen och såna här saker. Så att man ska vara lite mer försiktig om man har såna här is. Men såklart, det är is. Det funkar. Det kommer att vattna ur och det kommer att kyla drinken. Så är det. Sen har vi den här typen av form som du numera hittar också på välsorterade matbutiker. Säkert på typ Clas Ohlson också om du kikar där. Den här, det bygger på samma funktion egentligen. Du fyller på den här, om det är en silikonform möjligtvis,
med vatten. Och så får du ut isbitar som är typ 5x5 cm. Ser ut så här. Och det här är ju is. Jag använder ofta den här när jag ska röra en drink. Tar jag två såna här bara. Det är supersmidigt, för den här kan du, du bänder liksom ut biten så här. Så. Så går du på och rör. Och is smälter ju i regel från hörnen först. Så det är med fördel nästan som de är lite kantiga de här bitarna, så att du får lite liksom urvattning i drinken tidigt. Och sen som vanligt, var på rörglaset, känn efter kylan, gå på, smaka av drinken kanske. Hur som helst, bra isbitar för att röra en drink med. Ska du ha en old fashion isbit, ja men då kör du en stor. Ska du skaka en drink, då kör du två krackelerade bitar, så att du verkligen kan skaka ordentligt och få ut en bra textur och bra urvattning och såna här saker. Och ja, vad jag vill summera det här avsnittet med är i alla fall att du ska ta det du har till hands och göra det bästa av situationen. För att riktigt kvalitativ is är inte längre än en armlängd bort oftast. Och det är ju superhärligt. Och jag vill också passa på att säga det, att is, det är riktigt bra och riktigt mycket is är en grundförutsättning för att lyckas med drinkarna där hemma. Och om du inte redan gör det, så tycker jag att du ska prenumerera på den här kanalen, för det är en massa likvärdigt innehåll på väg in, så är det. Om inte annat, ge en tumme upp eller kommentera här under. Det är ju superhärligt om vi kan få igång lite dialog och lite kommentarer och såna här saker, vilket ni ju har gjort så bra i tidigare videos. Så fortsätt så, och jag hoppas att vi ses igen redan i nästa avsnitt. Hej!